Detta. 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 Korkad. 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 Vägra. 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 Klättra. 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 Hårkan. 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 Berättelse. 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 Smärta. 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 Användbar. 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 Tro. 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 Under. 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 Detta. Detta. Korkad. Korkad. Vägra. Vägra. Klättra. Klättra. Hårkan. Hårkan. Berättelse. Berättelse. Smärta. Smärta. Användbar. Användbar. Tro. Tro. Under. Under. Ung. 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 Burk. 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 Slott. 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 Näsduk. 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 Näsduk.
bli, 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 dubbel, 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 dubbel. Antingen, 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 antingen. Någonsin, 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 någonsin. Öva, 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 öva. Fortfarande, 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 fortfarande. Ung, ung, burk, burk, slott, slott, näsduk, näsduk. Bli, bli, dubbel, dubbel, antingen, antingen, någonsin, någonsin. Öva, öva. Fortfarande, fortfarande. Hungrig, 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 hungrig. Fly, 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 fly. Sätt, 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 sätt. Argumentera, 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 argumentera. Dagligen, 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 dagligen. Förvänta, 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 förvänta. Massa, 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 massa. Klot, klot, klot,
Klot. Någonstans. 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 Hosta. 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 Hungrig. Hungrig. Fly. Fly. Sätt. Sätt. Argumentera. Argumentera. Dagligen. Dagligen. Förvänta. Förvänta. Massa. Massa. Klot. Klot. Någonstans. Någonstans. Hosta. Hosta. Huvudstaden. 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 Djungel. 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 Generad. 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 Dessa. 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 Lyckönskan. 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 Galen. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Insekt. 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 Behöver. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Huvudstaden. Huvudstaden. Djungel. Djungel. Generad. Generad.
Dessa. Dessa. Lyckönskan. Lyckönskan. Galen. Galen. Ha kvar. Ha kvar. Insekt. Insekt. Behöver. Behöver. I alla fall. I alla fall. Innehålla. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Sova. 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 Allmän. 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 Fylla. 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 Funde. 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 Tå. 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 Känd. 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 Blåsa. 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 Skjuta. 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 Innehålla. Innehålla. Dela upp. Dela upp. Sova. Sova. Allmän. Allmän. Fylla. Fylla. Funde. Funde. Tå. Tå. Känd. Känd. Blåsa. Blåsa. Skjuta. Skjuta. Förlåtelse.
Förlåtelse. Förlåtelse. Förlåtelse. Hoppa. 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 Verklig. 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 Här. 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 Ingenting. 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 Bad. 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 Kontanter. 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 Århundrade. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ö. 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 Förlåtelse. Förlåtelse. Hoppa. Hoppa. Verklig. Verklig. Här. Här. Ingenting. Ingenting. Bad. Bad. Kontanter. Kontanter. Århundrade. Århundrade. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Ö. Ö. Pris. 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 Svänga. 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 Segla. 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 Bita. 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 Bita.
Vana. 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 Åttonde. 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 Bära. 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 Hantera. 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 Arbete. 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 Fält. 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 Pris. Pris. Svänga. Svänga. Segla. Segla. Bita. Bita. Vana. Vana. Åttonde. Åttonde. Bära. Bära. Hantera. Hantera. Arbete. Arbete. Fält. Fält. Krona. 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 Tillsammans. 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 Packa. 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 Uppskatta. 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 Skapa. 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 By. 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 Måste. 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 Så. Så. Så.
Så. Vad. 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 Resa. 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 Krona. Krona. Tillsammans. Tillsammans. Packa. Packa. Uppskatta. Uppskatta. Skapa. Skapa. By. By. Måste. Måste. Så. Så. Vad. Vad. Resa. Resa. Läsa. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Ögonblick. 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 Några. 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 Dålig. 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 Snart. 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 Skynda. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Basketboll. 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 Spendera. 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 Läsa. Läsa. Skaffa sig. Skaffa sig. Ögonblick. Ögonblick.
Några. Några. Dålig. Dålig. Snart. Snart. Skynda. Skynda. Vem som helst. Vem som helst. Basketboll. Basketboll. Spendera. Spendera. Smak. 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 Runt. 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 Klaga. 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 Riva. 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 Flytta. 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 Varje. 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 Tal. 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 Sjätte. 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 Ingen. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Smak. Smak. Runt. Runt. Klaga. Klaga. Riva. Riva. Flytta. Flytta. Varje. Varje. Tal. Tal. Sjätte. Sjätte. Ingen. Ingen. Har på sig. Har på sig. Unge.
unge, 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 blockera, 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 blockera. Badrum, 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 höra, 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 höra. Också. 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 Upprörd. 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 Golv, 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 fjärde, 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 fjärde. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Makt. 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 Unge. Unge. Blockera. Blockera. Badrum. Badrum. Höra. Höra. Också. Också. Upprörd. Upprörd. Golv. Golv. Fjärde. Fjärde. Glömma bort. Glömma bort. Makt. Makt. Hammare. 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 Yr. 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 Farlig. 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 Nervös. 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 Nervös.
Utbyta. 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 Andra. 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 Bakom. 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 Utan. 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 Tidning. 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 Kust. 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 Hammare. Hammare. Yr. Yr. Farlig. Farlig. Nervös. Nervös. Utbyta. Utbyta. Andra. Andra. Bakom. Bakom. Utan. Utan. Tidning. Tidning. Kust. Kust. Först. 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 Magont. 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 Garderob. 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 Datum. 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 Samla. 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 Räkna. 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 Schema. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder.
Ha sönder. Utanför. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Först. Först. Magont. Magont. Garderob. Garderob. Datum. Datum. Samla. Samla. Räkna. Räkna. Schema. Schema. Ha sönder. Ha sönder. Utanför. Utanför. En gång. En gång. Sopa. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ovan. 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 Ordbok. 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 Egen. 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 Marknadsföra. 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 Tabell. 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 Gym. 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 Metall. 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 Salt. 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 Sopa. Sopa. Ansluta sig. Ansluta sig. Ovan. Ovan.
Ordbok. Ordbok. Egen. Egen. Marknadsföra. Marknadsföra. Tabell. Tabell. Gym. Gym. Metall. Metall. Salt. Salt. Vilja. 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 Kram. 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 Ambulans. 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 Slips. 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 Önskar. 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 Sjö. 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 Högljudd. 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 Försäljning. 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 Repa. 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 Strand. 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 Vilja. Vilja. Kram. Kram. Ambulans. Ambulans. Slips. Slips. Önskar. Önskar. Sjö. Sjö. Högljudd. Högljudd. Försäljning. Försäljning. Repa. Repa. Strand. Strand. Dåtid.
Dåtid. Dåtid. Dåtid. Kasta. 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 Fröken. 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 Respekt. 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 Vår. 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 Jordnöt. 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 Tillhöra. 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 Populär. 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 Rulla. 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 Sådan. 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 Dåtid. Dåtid. Kasta. Kasta. Fröken. Fröken. Respekt. Respekt. Vår. Vår. Jordnöt. Jordnöt. Tillhöra. Tillhöra. Populär. Populär. Rulla. Rulla. Sådan. Sådan. Bättre. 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 Rusa. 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 Examen. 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 Begränsa. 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 Begränsa.
Elfte. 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 Ge. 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 Förvirra. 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 Grotta. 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 Medicin. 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 Damm. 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 Bättre. Bättre. Rusa. Rusa. Examen. Examen. Begränsa. Begränsa. Elfte. Elfte. Ge. Ge. Förvirra. Förvirra. Grotta. Grotta. Medicin. Medicin. Damm. Damm. Fyra. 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 Cirkel. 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 Komisk. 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 Få. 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 Ytterligare. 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 Krypa. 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 Duktig. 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 Tyst. Tyst. Tyst.
tyst bit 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 spridning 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 fyra fyra cirkel cirkel komisk komisk få få ytterligare ytterligare krypa krypa duktig duktig tyst tyst bit bit spridning spridning om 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 fjärdedel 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 vägg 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 äventyr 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 om inte att göra om inte att göra om inte att göra. Om inte att göra. Föra. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Mitten. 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 Redan. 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 Varg. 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 Om. Om. Fjärdedel. Fjärdedel. Vägg. Vägg.
Äventyr. Äventyr. Om inte att göra. Om inte att göra. Föra. Föra. Reste sig. Reste sig. Mitten. Mitten. Redan. Redan. Varg. Varg. Vissa. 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 Hitta. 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 Lyssna. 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 Plocka. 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 Vänlig. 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 Storlek. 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 Perfekt. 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 Ljus. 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 Rymden. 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 Spindel. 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 Vissa. Vissa. Hitta. Hitta. Lyssna. Lyssna. Plocka. Plocka. Vänlig. Vänlig. Storlek. Storlek. Perfekt. Perfekt. Ljus. Ljus. Rymden. Rymden. Spindel. Spindel. Varför?
Varför? Varför? Varför? Låta. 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 Även. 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 Traditionell. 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 Mot. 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 Skylt. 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 Tur. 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 Stå. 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 Stad. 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 Spika. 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 Varför? Varför? Låta. Låta. Även. Även. Traditionell. Traditionell. Mot. Mot. Skylt. Skylt. Tur. Tur. Stå. Stå. Stad. Stad. Spika. Spika. Snabbt. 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 Skala. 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 Återställa. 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 Excitera. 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 Excitera.
Maskin. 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 Fixera. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Fasten. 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 Försiktig. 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 Kattunge. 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 Snabbt. Snabbt. Skala. Skala. Återställa. Återställa. Excitera. Excitera. Maskin. Maskin. Fixera. Fixera. Lägga märke till. Lägga märke till. Fasten. Fasten. Försiktig. Försiktig. Kattunge. Kattunge. Sjukhus. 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 Tillförsel. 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 Tur. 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 Förtroende. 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 Kära. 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 Sitta. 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 Dinosaurie. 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 Offentlig. Offentlig. Offentlig.
Offentlig. Bland. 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 Utsökt. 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 Sjukhus. Sjukhus. Tillförsel. Tillförsel. Tur. Tur. Förtroende. Förtroende. Kära. Kära. Sitta. Sitta. Dinosaurie. Dinosaurie. Offentlig. Offentlig. Bland. Bland. Utsökt. Utsökt. Språk. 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 Ganska. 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 Form. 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 En. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Se. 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 Tallrik. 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 Mirakel. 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 Mest. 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 Bygga. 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 Språk. Språk. Ganska. Ganska. Form. Form.
En skulle kunna. Skulle kunna. Se. Se. Tallrik. Tallrik. Mirakel. Mirakel. Mest. Mest. Bygga. Bygga. Mål. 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 Föredra. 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 Solig. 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 Svår. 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 Grov. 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 Dator. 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 Följ. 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 Bild. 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 Omfattande. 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 Helikopter. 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 Mål. Mål. Föredra. Föredra. Solig. Solig. Svår. Svår. Grov. Grov. Dator. Dator. Följ. Följ. Bild. Bild. Omfattande. Omfattande. Helikopter. Helikopter. Cirkus.
Cirkus. Cirkus. Cirkus. Mening. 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 Arg. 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 Tillåta. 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 Företag. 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 Sten. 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 Publik. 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 Choklad. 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 Slät. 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 Dra. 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 Cirkus. Cirkus. Mening. Mening. Arg. Arg. Tillåta. Tillåta. Företag. Företag. Sten. Sten. Publik. Publik. Choklad. Choklad. Slät. Slät. Dra. Dra. Skatt. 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 Granne. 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 Ljuv. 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 Rädsla. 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 Rädsla.
Kapten. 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 Lära. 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 Som. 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 Klass. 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 Förlåta. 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 Både. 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 Skatt. Skatt. Granne. Granne. Ljuv. Ljuv. Rädsla. Rädsla. Kapten. Kapten. Lära. Lära. Som. Som. Klass. Klass. Förlåta. Förlåta. Både. Både. Genom. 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 Välja. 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 Tjäna. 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 Universitet. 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 Sinne. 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 Vaken. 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 Oförskämd. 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 Feber. Feber. Feber.
feber. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Ämne. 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 Genom. Genom. Välja. Välja. Tjäna. Tjäna. Universitet. Universitet. Sinne. Sinne. Vaken. Vaken. Oförskämd. Oförskämd. Feber. Feber. Mycket liten. Mycket liten. Ämne. Ämne. Jobb. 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 Semester. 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 Undra. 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 Bubbla. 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 Konstig. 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 Billig. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Önskan. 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 Mod. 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 Spara. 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 Jobb. Jobb. Semester. Semester. Undra. Undra.
Bubbla. Bubbla. Konstig. Konstig. Billig. Billig. Stiga på. Stiga på. Önskan. Önskan. Mod. Mod. Spara. Spara. Problem. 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 Liv. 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 Annan. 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 Inuti. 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 Annorlunda. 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 Favorit. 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 Högskola. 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 Spricka. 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 Huvudvärk. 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 Uttrycka. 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 Problem. Problem. Liv. Liv. Annan. Annan. Inuti. Inuti. Annorlunda. Annorlunda. Favorit. Favorit. Högskola. Högskola. Spricka. Spricka. Huvudvärk. Huvudvärk. Uttrycka. Uttrycka. Flitig.
Flitig. Flitig. Flitig. Maj. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Matvaror. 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 Trevlig. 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 Tung. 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 Kommer. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Glans. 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 Fruktansvärd. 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 Flitig. Flitig. Maj. Maj. Dela med sig. Dela med sig. Matvaror. Matvaror. Trevlig. Trevlig. Tung. Tung. Kommer. Kommer. Delta i. Delta i. Glans. Glans. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Förstå. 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 Sur. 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 Kort. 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 Viktig. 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 Viktig.
förmån, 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 lugna, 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 lugna. Orsak. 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 Rädd. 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 Värdefulla. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Förstå. Förstå. Sur. Sur. Kort. Kort. Viktig. Viktig. Förmån. Förmån. Lugna. Lugna. Orsak. Orsak. Rädd. Rädd. Värdefulla. Värdefulla. Hålla med. Hålla med. Pengar. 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 Potatis. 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 Typ. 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 Höja. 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 Par. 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 Hylla. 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 Läsa. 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 Gone. Gone. Gone.
Garn. Ensam. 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 Teater. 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 Pengar. Pengar. Potatis. Potatis. Typ. Typ. Höja. Höja. Par. Par. Hylla. Hylla. Läsa. Läsa. Garn. Garn. Ensam. Ensam. Teater. Teater. Dubbelt. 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 Kvalitet. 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 Tidigt. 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 Endast. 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 Dölj. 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 Förklara. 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 Reparera. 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 Låt. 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 Växa. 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 Passera. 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 Dubbelt. Dubbelt. Kvalitet. Kvalitet. Tidigt. Tidigt.
Endast. Endast. Dölj. Dölj. Förklara. Förklara. Reparera. Reparera. Låt. Låt. Växa. Växa. Passera. Passera. Dikt. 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 Dött. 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 Tråkig. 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 Fack. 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 Säga. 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 Något. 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 Ingenjör. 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 Hata. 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 Privat. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Dikt. Dikt. Dött. Dött. Tråkig. Tråkig. Fack. Fack. Säga. Säga. Något. Något. Ingenjör. Ingenjör. Hata. Hata. Privat. Privat. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Tandkräm.
Tandkräm. Tandkräm. Tandkräm. Stånd. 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 Utländsk. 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 Ignorera. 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 För. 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 Eftersom. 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 Aldrig. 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 Bredvid. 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 Fortsätta. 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 Motsatt. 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 Tandkräm. Tandkräm. Stånd. Stånd. Utländsk. Utländsk. Ignorera. Ignorera. För. För. Eftersom. Eftersom. Aldrig. Aldrig. Bredvid. Bredvid. Fortsätta. Fortsätta. Motsatt. Motsatt. Elev. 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 Lopp. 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 Kinesisk. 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 Ängel. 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 Ängel.
Intressant. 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 Jord. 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 Betyda. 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 Olja. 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 Trubbig. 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 Tillräckligt. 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 Elev. Elev. Lopp. Lopp. Kinesisk. Kinesisk. Ängel. Ängel. Intressant. Intressant. Jord. Jord. Betyda. Betyda. Olja. Olja. Trubbig. Trubbig. Tillräckligt. Tillräckligt. Vård. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Vänta. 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 Tunga. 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 Palats. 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 Lim. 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 Blyg. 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 Blyg.
mellan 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 bortsett från bortsett från bortsett från bortsett från vård vård tecknad serie tecknad serie vänta vänta tunga tunga palats palats lim lim blyg blyg mellan mellan bortsett från nämna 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 därför att därför att därför att därför att tandverk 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 ont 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 verka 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 högt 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 film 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 historia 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 snälla du snälla du snälla du snälla du ärliga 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 nämna nämna därför att tandverk tandverk ont
Ont. Verka. Verka. Högt. Högt. Film. Film. Historia. Historia. Snälla du. Snälla du. Ärliga. Ärliga. Halv. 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 Olycka. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Flera. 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 Låna. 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 Tror. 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 Blod. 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 Kopia. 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 Ofta. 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 Gräs. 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 Halv. Halv. Olycka. Olycka. Spela in. Spela in. Flera. Flera. Låna. Låna. Tror. Tror. Blod. Blod. Kopia. Kopia. Ofta. Ofta. Gräs. Gräs. Olika. Olika.
Olika. Olika. Mörk. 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 Marsch. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Säk. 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 Nysa. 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 Postkontor. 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 Perupert. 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 Strejk. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Olika. Olika. Mörk. Mörk. Marsch. Marsch. Känna till. Känna till. Säk. Säk. Nysa. Nysa. Postkontor. Postkontor. Perupert. Perupert. Strejk. Strejk. Handla om. Handla om. Vetenskap. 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 Hav. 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 Trött. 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 Skillnad. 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 Tryck.
tryck, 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 linje, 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 linje. Ingång, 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 klart, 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 klart. Paraply, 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 fred, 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 fred. Vetenskap, vetenskap, hav, hav, trött, trött, skillnad, skillnad. Tryck, tryck, linje, linje, ingång, ingång, klart, klart. Paraply, paraply, fred, fred, mäta, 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 mäta. Tjuv, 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 rörelse, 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 rörelse. Skrika, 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 skörda, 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 skörda. Gifta sig, gifta sig, gifta sig, gifta sig. Bra, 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 bra. Lägga, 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 lägga.
Gåva. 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 Sylt. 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 Mäta. Mäta. Tjuv. Tjuv. Rörelse. Rörelse. Skrika. Skrika. Skörda. Skörda. Gifta sig. Gifta sig. Bra. Bra. Lägga. Lägga. Gåva. Gåva. Sylt. Sylt. Himmel. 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 Fel. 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 Rik. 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 Kök. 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 Skall. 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 Korrekt. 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 Bekväm. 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 Införa. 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 Steg. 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 V. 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 Himmel. Himmel. Fel. Fel. Rik. Rik. Kök.
kök skall skall korrekt korrekt bekväm bekväm införa införa steg steg v v